Välkommen till Rika Tillsammans-podden som handlar om allt det som är roligt med privatekonomi. Jag heter Jan Bolmsson och detta är min fru Caroline. Hej! Och idag är det avsnitt 28. Ja. Och jag tänkte idag att vi skulle prata om två saker. En liten kortis om den här Nobelpristagaren Richard Taylor som har kritiserat den här sjunde AP-fonden. Och jag har fått faktiskt lite frågor på Facebook om det här, kan vi inte kommentera det? Och sen så tänkte jag prata om att vi pratar om det här med ekonomisk jämlikhet. Ja, det ska vi absolut göra. Ja, i förhållanden. Jag vet att du sa att det var att någon André hade frågat lite. Och så. Ja, men vi har fått en läsarfråga från André som vi tar upp sen. Ja. Mm. Och sen så tänkte jag naturligtvis att jag är lite förkyld, så prata om min förkylning. För när vi män är förkylda, då är det synd om oss. Ja, jag har en teori om varför det är så synd om er. Vi kan ta den sen också. Yes, för det är ju inte synd om, det är inte synd om kvinnor på samma sätt. Nej, okej. Okay. Ja, vi sparar det. Jag tror vi står ut med mer faktiskt. Jaha, okej. Okay. Bara vi sparar det till jämlikhetsdiskussionen. Vi sparar till jämlikhetsdiskussionen. Men om vi hoppar in i det här med Richard Taylor. Så är det ju han som fick Nobelpriset nu, han fick det framförallt för den här boken eller konceptet Nudge, att liksom så här göra små liksom, vad ska man kalla det? Putta på, liksom att knuffa i rätt riktning för att uppnå positiva resultat. Och jag läste den här intervjun som han gjorde på SVTs hemsida kring att han var lite negativ till det svenska pensionssystemet. Och då är hans huvudpoäng, om jag förstod detta rätt, att han var kritisk till att vi har 800 fonder i vårt pensionssystem. Och framförallt den här sjunde AP-fonden som var han kritisk mot. Vilket var det som vi i förra avsnittet, jag bara hasade som den, liksom den bästa fonden i PPM. Och jag tycker det är faktiskt fortfarande. Jag har ju den nu. Ja, du har ju bytt nu. Ja. Och där så, ja, vad var det jag skulle säga? Jo, det som han var mest kritisk mot, det var ju det här icke-valsalternativet. Mm. Men jag blev faktiskt lite förvånad över att han var kritisk mot det, eftersom icke-valsalternativet har varit det som har varit bäst. Så att det går rakt i linje med hans grej kring nudge, att puffa folk i rätt riktning. Mm. Men det som jag framstod som att det var att det här att han pratade om hävstången i sjunde AP-fonden. Och så var han kritisk till det. Och hävstången innebär att för en investerad hundralapp i den här sjunde AP-fonden så har sjunde AP-fonden möjligheten att låna upp till, jag tror det är 35 kronor på den här hundralappen. Vilket innebär att om du får, om vi säger att den fonden har 10% avkastning, så har du 10% på din hundralapp som du har satt in. Det vill säga 10 kronor. Mm. Men du har också 10% på de 35 kronorna som sjunde AP-fonden har lånat upp. Alltså 3,50. Så du tjänar egentligen 13,50 på din hundralapp. Mm. Vilket är då 13,5% istället för 10%. Mm. Och när detta kom så var det många som var kritiska till det här. Inklusive jag själv. Bara så här, gud, nu höjer man risken. Men allvarligt talat, om man tar liksom ett steg bakåt och tittar så är det så här. Den svenska börsen har generellt, eller den globala, för att sjunde AP-fonden investerar liksom i bolag i hela världen, har en positiv utveckling. Där är fler positiva år än vad det är negativa, och i genomsnitt gör de 7%. Och om vi tittar på att de flesta har ju en väldigt, väldigt lång tidshorisont. Alltså du och jag, nu har vi sjunde AP-fonden, jag är 36, du är 22. Mm. Och det betyder att vi har liksom så här över 20 år kvar. På en 20-årsperiod så kommer liksom årsmedelavkastningen vara positiv. Alltså lämpar det sig med att ha en viss hävstång på den. Och då kan jag ändå tycka att hävstången är ganska, ganska begränsad. För den är upp till 35%. De flesta av oss, liksom när vi köper boende i Sverige, då tar vi liksom 150 000, lånar 850 000 och köper en bostadsrätt för 1 miljon. Mm. Och många gånger räcker det inte 1 miljon, utan vi gör det kanske 2-3 miljoner. Så vi har 450 000. Men han var kritisk till den här hävstången. Och han var så, ja, de flesta när jag berättar för dem så vet de inte att det är hävstång. Och det är väl positivt att, liksom, eller det är väl kanske inte positivt, men att ja, man borde veta vad man investerar i. Ja, jag visste inte att det var hävstång, men jag tänker så, vart lånas de pengarna ut då?
Det vet jag, det lånar ju förmodligen de med de papperna som säkerhet. Det är ju inget konstigt. Alltså till exempel, jag använder ju belåning både i Riket Sammansportföljen och Nybörjarportföljen. Alltså säg till exempel Nordnet nu, de har du 100 kronor exempel, i deras fonder som de har värderat med 80% säkerhet. Då kan du låna upp till 40 kronor per 100-lapp och betala, jag tror, 0,99. Så det betyder i dagsläget så kan du låna liksom en 100 000 kronor för 990 kronor. Drar du av ränteavdraget så är det 600 kronor. Så det betyder att på en 100 000 så behöver du tjäna mer än 600 kronor. Och jag påstår att det är inte så himla svårt. Men man måste ju vara medveten om den risken som hävstång faktiskt ger. Att den här, precis som jag pratade om det med en 100-lapp och de här 35 kronorna. Om det går ner 10% så förlorar du 10 kronor på din 100-lapp. Men du förlorar också 10% på de där 35 kronorna som är lånade. Mm. Så det går både uppåt och neråt snabbare. Men eftersom liksom börsen är positiv över tid så är inte hävstång i vissa sammanhang en dålig grej. Utan tvärtom så påstår jag så här, om vi tar den här bitcoin-historien. Det är mycket bättre att belåna dina stabila fonder än att sätta pengar obelånat i bitcoin. Mm. Alltså så att jag tycker så här, vi behöver ha lite sans och reson kring det här med hävstång. Jag är i grunden positiv. Jag gillar att Sjunde AP-fonden använder hävstång för långa tidsperioder. Jag tycker det är en jättebra grej. Så det är väl inte ofta man går upp mot en Nobelpristagare. Han kommer att hit och kritiserar oss och får 10 miljoner, va? Får han det? I Nobelpriset? Ja. Yeah. Är det så? Ja, det visste jag inte. Jo, men det är nog alltid 10 miljoner per pris. Okej. Okay. Ja, så där. Den går bra, den Nobelprisfonden. Ja, precis. I stiftelsen. Nej, men nu, alltså, det är väl bra att han liksom vågar sig på att... Ja, men Kassan, han har ju rätt i delvis kritik. Att ha 800 fonder där det mesta är skit, alltså det är ju inte bra. Särskilt inte när det gäller pensionen. Nej. Å andra sidan så är det bara 2,5% i din pension som sätts av till PPM. Resten av 16% sätts ju av till din inkomstpension som staten förvaltar. Så att, nej, jag tycker lite så här, lite rim och reson. Jag är inte negg, det är inte dåligt att Sjunde AP-fonden har hävstång. Och tvärtom så är det så här att den har låga avgifter, den investerar globalt, den investerar långsiktigt, den använder hävstång. Det är alla fyra ingredienserna. Men vi som inte visste att det fanns hävstång, vi vet det nu. Ni vet det nu. Mm. Och det är inte dåligt. Nej. Om du har mer än 20 år kvar till pension. Liksom. Är du 65 och har Sjunde AP-fonden, då skulle jag kanske säga att han minskar risken. Bra, det får vara nock om Richard Taylor. Vet vad? Vi får göra vi till. Vi får läsa boken Nudge. Det var länge sedan jag läste den. Och så får vi prata om den, för att den är bra. Jag såg, du hade den på din Kindle. Ja. Jag började läsa den, men jag... Du checkade ut. Jag checkade ut. Ja. Ska men det var länge sedan. Det kanske finns ett annat intresse för mig nu. Jag tycker det är jättespännande med beteendeekonomi. Okej. Okay. Mm. Ja, vad spännande, kan vi prata mer om. Ska vi köra in på Andrés fråga som egentligen startade hela detta? Ja, precis. Ja. André är väldigt intresserad av hur vi liksom sköter vår vardagsekonomi tillsammans. För han menar att en av de största bråken inom parförhållanden är just ekonomi. Och han undrar liksom hur har vi kommit överens om vår fördelning inom vår vardagsekonomi helt enkelt. Och vem som ska köpa vad och alltså, om vi ens har diskuterat det under de här 10 åren. Liksom. Mm. Mm? Ja, var börjar vi? Alltså, vi har ju nog börjat med att inte diskutera någonting, tror jag. De första åren? Ja, alltså de första åren när vi var tillsammans, då ställde ju pengar in till rätt mycket för oss faktiskt. Vi hade väldigt olika syn på ekonomi. Du är ju ganska sparsam av dig. Men alltså, jag tror vi ger mixed messages. Alltså, bara berätta. För att jag är både i brist och att jag vill handla liksom. Okej. Okay. Mm. Ja, så kan du säga någonting mer om det då? Men du uppfattar mig som att jag är sparsam och att jag håller tillbaka och så. Ja. Men nu har vi ju liksom handlat julklappar och sånt. Och då har jag liksom, jag har handlat lite till mig själv också. Ja, då har jag inte hållit tillbaka så. Ja, fast jag tror att alltså, det är en tidsskala också. Ja. Alltså när vi träffades 2003, eller hur? Då hade vi ju väldigt, vi var ju både studenter och du jobbade extra och hade inte jättemycket pengar. Och var ganska sparsam av dig.
jag hade ju inte heller jättemycket pengar, men jag kände mig, jag ville liksom så här spara och investera. Det var ju därför vi gick balansekonomi från början, gick i deras utbildning. Ja, jag tror du upptäckte att jag hade ett ångestförhållande till pengar. Ja, och det var ju då som jag också köpte ju då Charlie och Lennarts bok, den här Ett rikare liv, till julklapp till dig där 2005 eller 6 eller 7 eller när den kom. Och så tyckte jag det var bra, det där var ju jätteroligt, för ett par dagar innan julafton så jag vet fortfarande inte hur det gick till att du kom på det, för du kom ju till mig och sa så här: ja Jan, hoppas att du inte har köpt någon jävla självhjälpsbok till mig i julklapp. Och jag fick så bara ångest. Det är den kvinnliga intuitionen, ja. Ja, men i alla fall så att där började vi att vi insåg så här, vi behöver synka vår syn på pengar. Men jag läste ju boken och gjorde alla uppgifter i den och kände att jag fick en sån här uppenbarelse kring hur min egen syn på pengar. Mm. Och vad, kommer du ihåg vad det var då? Eller vad men jag kommer var? Bara ihåg att jag förstod att jag hade en bristsyn på pengar, att det finns aldrig tillräckligt. Och, jag säger någonting mer om det här med bristsyn, för jag tror att det är ett rätt vanligt koncept för dig och mig. Vi pratar ju om det. Kommer inte vara inte så mycket i brist. Nej, men att jag är rädd att om jag spenderar pengar nu så kommer jag inte ha sen. Mm. Eller att saker är dyrt, det är för dyrt. Mm. Det enda gången som jag inte alls funderar på om någonting är dyrt eller inte, det är när Freja vill ha en bok. Mm. Ja, precis, men, då blir men det bok, så, ja då fast, köper fast vi det till henne. Jag förstår andra sidan, Karin. Böcker i vårt liv, det är en särställning. Jo, men kolla här Jan. En barnbok kan kosta 150 spänn. Vi läser den en gång, sen är Freja nöjd med det. Och jag bara är så. Det var de 150 kronorna. Alltså, ja, fast jag finns tänkte, inget andrahandsvärde på dem. Nej, men å andra sidan. Alltså, jag kommer ihåg att jag fick ju ett tips kring böcker. Och det var så här. Jag vet inte vem det var som sa det till mig. Men det var så att en klok person. Och de sa så här. Om du får ett boktips, köp boken. Fundera inte ens på det en eller två gånger. För böcker har den förmågan att de kan förändra liv. Mm. Och jag kan ju verkligen hålla med, det är ju ett antal böcker i vårt liv som bara liksom, de har gjort skillnad som natt och dag. Alltså såhär Quake-böcker, visst. Jag tror det är en bloggare, Barking Up the Wrong Tree, han brukar prata om Quake-böcker, alltså sådana som bara raserar eller förändrar. Har du något exempel på det? Ja, men för mig, en Quake-bok är Tim Ferriss, For Our Work Week. Ja, den förändrade mitt liv, den förändrade alla företag jag har jobbat i. Den förändrar hur vi jobbar med bloggen. Ett så fantastiskt bok. Vet du vad? Vi sätter upp den som tema. Att vi pratar om Tim Ferriss bok. Den det ska vi göra. Ja, den är fantastisk. Jag tror vi har alla upplagorna hemma. En annan sån här Quake-bok. Rich Dad, Poor Dad. Av Robert Kiyosaki. Också så här, livet såg inte likadant ut efter att man hade läst den. Gud vad trist att jag inser att alla mina böcker handlar om så här prestation och ekonomi. Men ja, har du någon Quake-bok då? Jo, men den Ett rikare liv var en, den förändrade massvis med, för mig. Mm. Men sen, så det tål att tänkas på. Jag tycker också det är lite trist att det är så. Ja, det finns en bok som heter Never Eat Alone. Mm. Som jag fick som tips på något av Tim Ferriss poddar av någon gäst han hade där. Som också förändrade mycket för mig kring det här med nätverken. Då, att man ska se att man är en del av ett sammanhang och andra människor. Ja. Jag skulle vilja säga så. Rainer Maria Rilke. Vem är det? Är det någon kulturpersonlighet? Jo, men ja, om jag bara ska... Så att Nobelpristagare i litteratur nej, det säkert. Är han, nej, han levde för länge sedan, men... Han var en poet och han har skrivit på från västfronten Intet nytt. Är det han som var här i Skåne och reste runt i Borgby? Och han har skrivit en annan jättetunn bok som heter Till en ung poet eller något sånt där. Ja. Letters to a Young Poet. Ja. Och det är jättemånga som rekommenderar den boken. Ja. Också såna här snygga tjejer i L och så. Okay. Och jag tänker nu när jag har läst den boken så... Har de läst den? För att jag får aldrig någon förklaring till varför de tycker den är så bra. Mm. Men han var väldigt mycket före sin tid kring det här med jämlikhet bland kvinnor och män. Och, Gud, vilken snygg återkoppling du gjorde där. För jag var på så här, nu har vi spårat ut. Ja, nej, men han var jättemycket före sin tid med saker. Okay. Jag kan rekommendera den boken. Bra, men om vi nu var, ska så gå tillbaka. I brist. Ja, så vi pratade om brist och så kom vi gjorde sidospåret kring böcker. Mm.
Bra, så vad skulle du mer säga brist? Ja, men vad skulle du mer säga om det här med bristtanken då? Jag vet inte om jag kan säga någonting mer. Det är bara att jag är rädd för att jag ska... Alltså jag är faktiskt rädd att jag ska vara fattig när jag blir äldre. Att jag liksom ska ha tänkt så. Vad har jag gjort med mina pengar under mitt liv? Varför sparade jag inte mer? Mm. För att det finns ju massvis med grejer jag skulle vilja göra. Åka så på dykresor och så bara tänker jag direkt när jag tänker gud vad gött det skulle vara och liksom bara få vara nere i havet med sköldpaddor och så. Vilken dyr resa det skulle bli. Mm. Mm. Så händer det ingenting. Mm. Jag planerar inget. Jag tittar inte på, jag googlar inte dykresor. Alltså det blir bara, de två tankarna hänger ihop. Vad jag skulle vilja göra och hur dyrt det är. Vad roligt, för jag är helt tvärtom. Jag går igång på det där. Gud, jag har inte råd att köpa en Ferrari. Det fan, nu måste jag tjäna pengar så att jag har råd att köpa och en Ferrari. Och jag blir att jag måste spara. Jo, jag, men precis. Pengarna får inte försvinna. Ja. Men för mig blev det så, för mig blev det en motivation. Att, att nu vill jag tjäna de där pengarna. Och sen behöver jag inte Ferrari när jag har det. Men för mig handlar det om valet. Att jag måste liksom kunna ha, jag måste kunna få bestämma själv. Det är mycket enklare att säga så här, ah, men jag väljer att inte köpa en Ferrari. Än att säga att jag har inte råd att köpa en Ferrari. Mm. Det är skitmycket jobbigare. Men, jag gillar ju det sättet. Vi måste ge det till Freja. Ja, vilket av dem? Inte mitt sätt i alla fall. Jag vill att du ska uppleva saker och inte känna att nej, det finns ju inte pengar till det. Ja. Ja. Det är istället hur skaffar jag mig pengarna till det? Men om vi ska prata sådär, för att vi roar oss med att vi använder så här Google Foo för att ta reda på lite fakta. Mm. Om du bläddrar uppåt där så var det ju lite så här fakta. Mm. Länsförsäkringar har ju gjort så här undersökning. Och vad var det så att det är ganska, var tredje par kände sig stressade för pengar eller hur var det? Ja, alltså vi skulle ju prata om det här med jämlikhet inom förhållanden, men vänta, jag hittar inte det. Ja. Alltså, du kan äta så kan jag prata under tiden. Yeah. Alltså, för det finns ju många sådana här undersökningar. SCB visade till exempel att 19,8% av Sveriges befolkning har inte råd med en oförutsedd utgift på 11 000 kronor. Eller en av fyra har mindre än 20 000 kronor på sparkontot. Ja, men eller hur? Och länsförsäkringar. Säga, varannan svensk stressad för lite pengar. Ja. Så att detta är ju verkligen ett område som är känsligt. Och jag kommer ihåg när vi var på en middag, liksom så här bekanta, inte våra nära vänner, där jag blev så förvånad, bara insåg så här, gud, det är mer okej att prata om sex här än det prata om pengar. Vilket jag tyckte var så här superkonstigt. Jag kom inte ihåg den middagen. Ja. Men, du tyckte jag, ja. Men intressant. Jo, men det är nog så faktiskt. Det är väldigt känsligt. Och du och jag har ju pratat om det där. Att man faktiskt kan fråga människor vad de har i lön. Mm. Och det har jag gjort någon gång. Då och då när jag har varit nyfiken. Mm. Och jag har berättat vad jag själv har i lön. Och jag har nog aldrig stött på motstånd. Mm. Men det kan nog vara så att det känns obehagligt för många att berätta vad de har i lön. För man kanske borde haft mer. Man kanske är liksom lurad. Ja, men jag tror precis. Jag tror att vi lägger så mycket värde i hur duktig man är eller hur mycket man betyder beroende på vilken lön man har. Mm. Och där är egentligen, så här rationellt är det ju väldigt liten koppling mellan det. Men om vi ska kolla på just det där med ojämlikhet. Jag har för mig jag sa någon sån här siffra att kvinnor tjänar i genomsnitt 86% av vad män gör. Och en annan undersökning som var så här att kvinnor jobbar i genomsnitt 26 timmar i hushållet i obetalt arbete, men gör i genomsnitt 21 timmar. Alltså per? Ja, det vet jag inte. Per vecka, gissar jag. Ingen aning. Jag kan skriva det i artikeln sen. Alltså, det är ett litet sidotips till dig som lyssnar på det här. Kolla gärna på bloggen också, även om du bara lyssnar på detta. För att ofta så skriver vi mer i artikeln, liksom till följd av att vi har pratat. Så att där finns lite mer tips. Mm. Men det där är ju ojämlikt och tyvärr så måste vi säga att vårt förhållande där är ju också ojämlikt. Liksom på det ekonomiska. Av olika skäl, och det kan vi ju berätta, så att du har ju inte ett fulltidsjobb och jag har inte ett fulltidsjobb. Där vi har både... jag ett fulltidsjobb? Jo, men titta här nu. Det är inte så att du går iväg till ett kontor någonstans. Mm. Du jobbar ju i ditt företag. Mm. Jag jobbar i mitt företag också. Du jobbar jättemycket mer än vad jag gör. Mm. Och det är ju vad vi har kommit överens om, att jag jobbar mindre med mitt företag. Och jag vill ta mer ansvar kring familj och så. Jag tycker jättemycket om att laga mat med kärlek och så. Mm.
Det är viktigt men låt oss liksom så här, om vi försöker följa med ett gott exempel här. Mm. Alltså jag jobbar genomsnitt mellan 60 och 80 timmar i veckan. Mm. Alltså det snittar jag varje vecka. Och det är inte för att jag måste, utan för att jag tycker att det är genuint roligt. Jag älskar verkligen det jobbet jag gör. Du är lite beroende av det. Jag är lite beroende av det också. Men det är en annan historia. Jag pratade med en kompis som går på AA. Och jag insåg när han berättade att om jag hade bytt ut alkohol mot jobb, så hade det varit ganska... Smyger med ditt jobb. Nej, jag smyger kanske inte med jobbet. Men jag får så här, hade någon tagit ifrån mig jobbet så hade det varit jäkligt jobbigt. Jo, men verkligen. Det är inte den enda. Men i alla fall, om vi kommer tillbaka till det. För att jag har alltid liksom jobbat i eget företag, privat. Och du har ju varit på universitetet. Mm. Och när du var på universitetet så hade du... när du doktorerade, var det 22 000 i månaden? Ja, men jag vet inte. Jag tror det gick upp till 26 ja. Typ på slutet. Ja, men det var ingen fet lön. Och nej, sen när du jobbade som kommunikatör på universitetet så fick du ut typ... Nej, men om jag hade jobbat 100% hade jag 33. Ja, precis. Mm. Jag har ju liksom, jag försöker ju ligga på 39, liksom på gränsen. Och sen så har vi pengar i våra bolag. Men vad vi i alla fall insåg, och detta var egentligen en stor insikt för mig, och detta är, jag tror det var när jag pratade med Moa. Som var med i ett av avsnitten här för några gånger sedan, då hon sa så här, jo men Jan, det som Karo gör är ju det som kallas för emotional work väldigt mycket, alltså du är ju den som håller ihop liksom familjen, du har liksom så här fantastisk relation med Freja, du tar henne till skolan, du läser böcker för henne och du det då? Du har ju ett annat sätt kanske. Ja, men jag gör ju grejer med Freja, alltså aktivitetsorienterat. Mm. Det älskar jag. Men jag är ju inte där, jag hänger ju inte med henne i timmar lika mycket som du gör. Det behöver liksom så här, jag behöver inte smyga med det. Utan så är faktiskt samma sak, det är du som sköter ju våra relationer. Alltså som liksom så här, bjuder hem folk på middag eller ser till att vi är bjudna på middagar på andra ställen och sådant. Mm. Så att du gör, alltså, och detta är tyvärr väldigt klassiskt, det är fler som har sagt det, att ofta, till exempel vid en skilsmässa, så går ju ofta mannen iväg med det ekonomiska kapitalet, men typ inget relationskapital. Nej, han är ganska ensam ju. Ja, medan kvinnan ofta har relationskapitalet, men inte det ekonomiska kapitalet. Mm. Och där har ju du och jag gjort en överenskommelse, och detta tog ju mig ett tag att fatta att det emotionella arbetet är ju minst lika mycket värt som när jag sitter och tjänar pengar eller liksom konsultar. Minst lika mycket? Ja, men det tycker jag. Eller vad? Ja, låt oss säga att det är lika mycket värt. Även om man inte kan räkna det i pengar så, tick ja. Liksom. Ja. Så om jag bara skulle lämna hela skiten ja. Så skulle det ju... Ja, ja, men det är mycket liv... som skulle fallit ja. Liksom ja. Då i hushållet. Ja. Men det hade varit väldigt mycket falafel och köpt hem. Ja, men jag tror att man tänker så, nej men då jag ska få en städerska liksom, eller mm. whatever. Ja, alltså, liksom. det är så himla lätt att lösa det där ja, men det är i klart... hushållet nu för tiden. Medan det är inte samma grej som att sätta sig vid datorn och göra dina arbetsuppgifter. Nej, det finns en sån här mental värdering kring vad jobben är värda. Ja, fast för mig är det ju så här att mitt liv skulle ju vara fattigare utan dig. Mm. Ja, det skulle det absolut vara. ja, tack. Mitt skulle också vara fattigare utan dig. så att där har ju vi bestämt så att du jobbar mindre än vad jag gör och du tar hand om andra grejer. Så här klassiskt. Mm. Varför sa du så här heteronorm? Jag skulle inte ens mått bra av att jobba så mycket som jag. Nej, jag skulle aldrig stått ut. Men är inte det också lite så här som Jung sa, så här, att vi tenderar att gifta oss med den som har löst våra undermedvetnas problem. Så du har ju mycket det där liksom harmoni, lugn, det ska vara liksom fint och inredning och liksom sånt där. Mm. Medans jag är mycket mer så här, prestation, måste jag prestera, nu ska vi tjäna pengar, nu ska jag åka på semester och sånt. Och det där tror jag också kommer, jag såg det, det var Charlotte Nyman hette hon. Mm. Så här, de som forskare hade, vid Umeå universitet va? Ja, hon hade skrivit den här avhandlingen, Mind Yours or Together. Där man liksom undersökt hur olika svenska par har gjort. Och nu har ju du och jag, har ju liksom, vi hade delad, eller så här, separerad ekonomi när vi träffades. Sen gick vi ihop, hade gemensam ekonomi, helt gemensam. Sen hade vi ju därför 2 år sedan, när vi inte visste om vi skulle fortsätta vara gifta.
Då delade vi upp alltihopa det igen. Det gjorde vi en bok. Och det var bra för mig för att jag kände att du annars tog över liksom allting. Jag visste inte vilka räkningar vi ens betalade. Liksom. Ja, och det där också så här, du sa innan det avsnittet, gud vad heteronormativt detta är. Alltså så här klassiskt. Men jag betalar... Alltså vår podd idag. Ja. Ja. Men jag tror att det viktigaste är så att man kan prata om det och sen bestämma sig, ja men det är okej. Okay. Så vad vi försöker göra, eller vad jag försöker göra, är ju till exempel mycket att kompensera dig i till exempel din pension. Att det är med att du har en lägre... Jag vill lägga undan till min pension. Ja, att vi lägger undan mer. Alltså, till exempel när vi kollade här på minpension.se så hade vi i princip samma pension. Och det är en sån grej som jag då tycker är så här rättvisegrej. Att se till att du inte förlorar på att du gör det här andra jobbet som normalt inte värderas med lön. Men det mesta av det som vi har läst kring ojämlikhet i familjen, det är ju att man måste prata om hur man vill ha det. Ja, precis. Det måste ju ändå vara tips nummer ett. Alltså prata om hur man vill ha det. För det var faktiskt någon här, var 17 var det någonstans, som hade sagt att det bästa sättet att få jämlikhet i en relation är att ha separerade ekonomier. Men det kan i och för sig vara ett sätt, men det är ju roligare om man nu vill ha gemensam ekonomi, då är det bästa sättet att prata om hur man vill ha det. Alltså att man båda har ett Här har jag ju en åsikt. Jag tycker ju att gemensam ekonomi är bättre än uppdelad. Men jag fattar att det finns många olika lösningar. Nu när jag googlade så var det någon som föreslog till exempel så här, men man kan ha vad många gör är att man har separata lönekonton och sen har man ett gemensamt konto. Och sen så sätter man in antingen lika stor summa, vilket inte är särskilt jämlikt kan jag tycka. Så var det någon annan som hade löst det genom att de satte in 50% av sin lön. Så att om jag tjänade mer än vad du gör så fick jag sätta in mer pengar. Ja, det medför massa problem att ha separerade ekonomier. Om man inte kan prata om och lösa det. Men där var ju hon, Ingela Gabrielsson på Nordea, hon tyckte ju att det var bra att det var separerad. Ja, men det var nu hon som sa att det är det bästa, att det hade sjunkit, att par som hade helt gemensam ekonomi hade sjunkit från 71-51%. Ja, precis. Men hade du något bra argument för det där? Liksom. Nej, hon sa att det var glädjande och att det är det bästa sättet att få en jämlik ekonomi. Varför tror du det? Jag fattar inte det. Ja, för det betyder ju inte automatiskt att den ena parten sparar lika mycket. Liksom, eller vad ska man säga? Ja. Alltså man beter sig ändå inte likadant i sina ekonomier. Det är inte som att det blir superjämlikt för det. Nej, alltså det var ju några så här klassiska fällor som de pratade om. Att ofta är det ju liksom så att mannen köper ofta kapitalvaror för sina pengar. Alltså typ bil eller inredning, alltså typ soffor eller liksom kamera eller resa eller så här. Medan kvinnan ofta använder sina pengar för det man kallar för det här grå utgifter. Alltså ofta maten. Kvinnor, ja men mat, eller om man ser vad barnen har för behov som kanske inte mannen ser. Och då går ofta stor del av kvinnans pengar till det här barnen. Och där tror jag nog att det gäller att se upp. Vad detta jag menade med att det är heteronormativt. Ja, så. Att vi utgår från heteronormen här. Ja, men jag ser egentligen inget annat sätt att göra det på. Så att om jag skulle... Nej, vi vet ju inte hur det är i samkönade äktenskap. Så. Men skulle... Gud, jag hatar. Jag gillar ju inte sådana här diskussioner om så här man och kvinna eller heteronormativt. Nej, men vi behöver ta det, John. Men vad ska jag säga? Det spelar väl ingen roll om det är mannen som ser det, utan ofta är det så att en i relationen ser saker som inte den andra ser. Det håller jag med om. Det tror jag absolut. Sen, så är det i alla förhållanden. Ja. Sen om det är mannen eller kvinnan, det spelar väl ingen roll. Nej. Men när vi läser om det här, då så är det mycket prat om att kvinnan tar gråzonsutgifterna och mannen tar de större. Och sen... Ja, och att man behöver ha koll på detta. Så om vi skulle sammanfatta det, så vad säger vi? Det första tipset är så här, måste vara att prata om pengar. Att liksom så här, bestäm hur ni vill ha det liksom. Det andra tipset, vad skulle det vara? Det är att kompensera framförallt i pension. Ja. Att om den ena parten tjänar mycket mer större pensionsavsättningar, se till att den andra också får det jämnt. Och sen nummer tre, dela, se upp så här gråzonsutgifter. Att om det är någon som har
mer koll på vad hushållet behöver eller vad barnen behöver, så att det inte blir liksom att det tas från då, från ett konto, från ett, från en persons från en konto, bara för att man råkar se det. Mm. Och sen så tips fyra, liksom så att, ja, men att planera, det hänger väl ihop egentligen med att prata tillsammans, liksom att planera vem är hemma, ska någon gå ner i arbetstid, eller det var vissa par som jag läste på nätet där båda gick ner i arbetstid. Mm. Liksom. Så att jag tror att det är att testa. Och sen så tror jag att framförallt så tror jag också att titta på den juridiska biten. Nu är det så här, jag ogillar ju liksom den juridiska biten. För det är så här, man måste vara så här supernog. Och jag är mycket mer så här, en överenskommelse kan man ju bara göra om. Mm. Men där är det ju så här jättestor skillnad på att vara sambo och vara gift. Mm. Där vet jag, Claes-Erik, min första mentor, han sa alltid så här, gud, har ni råd att inte vara gifta? Jag kommer ihåg att så här, jag fattade aldrig vad han menade. Så här, har ni råd att inte vara gifta? Ni måste ha mycket pengar. Och sen sa han så här, ja, men ni måste ju betala hur mycket som helst i advokatkostnader för att liksom ha koll för, reglera. På, för att reglera allting. Mm. Så att det där tror jag också är jätteviktigt, att man har samboavtal eller att man är på det klara vad det innebär att vara sambo. Man är väl inte varandra automatiskt heller? Ja, det är en sån grej som jag inte vågar uttala mig om. Nej, men man måste skriva testamente om man är sambo. Ja. För annars är det ju ens närmsta släktingar som ärver en. Ja, och sen är det mycket så här med enskild egendom etc. Så att det där är ju en sån grej att man får inte underskatta det juridiska paketet som kommer med att man är gift. Mm. Och har man barn då i ett samboförhållande? Jag tycker absolut, man måste, ja. Då måste man prata om det och skriva avtal och så. Ja. Mm. Och sen så, ja, men, ja, precis. Ja, men jag tror att det handlar om att prata och våga prata även sådana saker. Vad skulle hända om vi separerar? Hur gör vi då? Hur kommer det bli? Ja. Liksom, för jag är ju mån om att även om vi skulle separera så jag oroar mig inte för min ekonomi. Men jag oroar mig liksom så här. Jag vill ju att oroar dig för min. Ja, lite så. Men faktiskt. Samtidigt så, och nu har vi ju pratat om att jag har ett bristtänk kring pengar. Så är jag så. Jag oroar inte mig. Jag fixar det på något vis liksom. Ja. Om det skulle hända. Ja, men det är klart. Alltså, du är ju kapabel. Så att det är inget konstigt. Men vad var det jag tänkte? Det var någonting mer kring... det kommer inte. Ja. Nej, vad tänkte du? Ja, men det är bara försvann. Det är så när du... När jag kommer på en tanke och sen så om vi kommer in på något annat då så flyger den tanken iväg. Okej. Ja, men bra. Ska vi känna oss nöjda där? Eller har vi någonting mer i våra anteckningar för idag? Jo, men vet ni vad? Jag nu kommer på det. Okej. Okay. Jo, för om man ska prata om ekonomi. Vi har ju förstått det som att det kan vara... Alltså det är det som flest par bråkar om. Mm. Alltså man ska nog inte vara rädd för bråket. Mm. Och ju mer man pratar om sin ekonomi med sin partner, desto bättre går det. Ja. Också för att man behöver ju ha respekt för varandras åsikter. Mm. Men om vi skulle säga så här, alltså för det var ju länge sedan du och jag bråkade kring pengar. Utan oftast är det så att när vi flyger på varandra, alltså vi gör ju inte det i området pengar. Det är ju andra saker. Som vi har ju bråkat om pengar, men det var länge sedan. Och det var nog också för att vi inte förstod varandra. Alltså att jag visste inte var du stod med pengar och du visste nog inte var jag stod. Och nu har vi lärt känna varandra. Mm. Så nu är det inte så mycket bråk kring det. Mm. Men minns du vad det var alltså vi bråkade om? Det var ju ett tag som vi var lite... Jag kommer inte ihåg. Du tyckte ju nog att det var mindre okej. Vi hade inte kommit överens om det, hur vi har det nu. Ja. Du ville ju att jag också skulle liksom chippa in i hushållet lika mycket som du. Just det. Och det, alltså med din arbetskapacitet, och då kan jag inte det liksom. Nej, men och det bra, hade varit bra. Ett jättetråkigt liv om jag hade jobbat 100%. Ja, bra. Bra, det där handlar om förväntningar. Ja. Det där handlar om förväntningar. Jag hade en förväntning på dig. Att jag tyckte så här, fan du har ju doktorerat, du borde ha en lön på 40-50 000. Du borde tjäna mer pengar än vad jag gör. Men du har ju aldrig varit intresserad av att tjäna pengar. Och jag tyckte att du var, alltså om jag överdriver nu, så tyckte jag att du var ett ekonomiskt sänke på min resa till ekonomisk frihet. Tack så mycket, Jan. Tack så mycket. Ja. På din resa mot ekonomisk frihet. Ja. Och grejen är det roliga ju är här
att när du har velat köpa hus och så, ja, så har jag tänkt att du är ett ekonomiskt sänke på vår resa till ekonomisk frihet. För det, vi kunde ju sätta de pengarna någon helt annanstans. Ja, det kommer jag ihåg att när vi skulle ta, för vi satte in 2 miljoner. Vi har nog båda haft den åsikten om varandra vid något tillfälle i livet. Ja. Jag har inte varit emot egentligen att vi ska köpa hus och så. Men jag har tänkt så bara. Precis. Vi hade kunnat bo i en tvåa och liksom stå ut. Ja. På vägen till ekonomiskt oberoende. Ja. Vad roligt. Gud, vad roligt. Nej, men för det där kommer jag ihåg att du sa så här, ska vi verkligen lägga nu så här 2 miljoner i huset? Varför ska vi göra det? Tänk vad de pengarna kan tjäna åt oss. Ja, och då kommer jag att jag argumenterar så här, men vad har vi för glädje av pengarna om vi ändå inte kan använda dem? Liksom. Vad är det för argument? Ja, men jag vet inte. Det där lät det som min mamma, kanske. Men, nej, men det bara flög över huvudet på mig. Vi har ju glädje av dem. Vi kan köpa 100 hus sen ju. Ja, men man behöver ju läsa så här. Du behöver leva nu, ja. Ja, men lite så. Alltså så här, allvarligt talat. Alltså det är ju så här att vi män, det är väl ändå bara så här typ 90% sannolikhet att vi lever på vår 65-årsdag. Och då menar jag så här. Alltså, så här, vi har ju inte brist på pengar i dagsläget. Och då menar så här, hade vi varit roligare för att det hade stått mer pengar på aktiekontot än vad det gör? Hade du det? Eller nej, jag bara lyssnar och försöker höra vart du är på väg någonstans. Nej, men jag menar att alla beslut kan man inte fatta på ekonomiskt. Alltså så här, är det klart att det hade varit mycket bättre om vi bara käkade havregrynsgröt varje dag. Då hade vi haft mycket mer pengar. Men det hade ju inte varit något roligt. Men den roligt. Här ekonomiska resan mot den friheten, ja, som du pratade om. Ja. Hur övertygad var du liksom om det? Vi hade kunnat äta havregrynsgröt. Ja, men så viktigt är det. Någonstans så går det en gräns för mig. Mm. Där det blir så här, nej men det är inte, pengarna är inte superviktiga. Det viktiga då att vi har ett hus som vi trivs med, det här som jag kallar liksom så här att 1 kilometers radien. Att vi ska kunna handla, lämna Freja på dagis, kunna liksom träna, göra alla grejerna liksom inom 1 kilometer. Det är ju mycket viktigare för mig än att jag har massa pengar på kontot. Det är mycket viktigare. Okej, men jag tror det är en viss nivå du når upp till ekonomiskt sett. Och sen så kan du verkligen vara okej med att spendera vissa pengar. Ja. Liksom. Mm. Och jag har inga problem med att spendera. Alltså, men då vill jag köpa bra grejer. Alltså, det är ju som en sån här grej. Ta de här, nu har vi köpt nya mickar. Vi hoppas att det ljudet är mycket bättre. Men en sån här mick kostar 8 500. Det är ju hål i huvudet om man tar från ett investeringsperspektiv. Yeah. Men å andra sidan så vill jag liksom att det ska vara bra. Och då tycker jag att det är värt det. För att liksom så här, gud vad jag låter konstigt när jag säger, vad är det lönt för att ha pengar om man inte spenderar dem? Det så här, pengarna, vi trodde aldrig det om dig. Nej, precis. Och nu finns det på podd. Nej, men där, men i alla fall, så om vi hoppar tillbaka där vi var igen med förväntningar, då hade jag ju en förväntning på dig att du skulle tjäna pengar. För jag applicerade jag projicerade mig själv på dig. Mm. Men sen, stora insikter var ju när jag läste den här boken av Steve Jobs, att folk sa så här, ja men han var fantastisk, men han var ett arsle. Och jag kommer ihåg att jag tänkte så här, gud, ja men han hade ju inte kunnat vara så framgångsrik om han inte samtidigt var ett arsle. Och så var till det på väg? Jo, dit jag är på väg nu, det är ju att det är lite samma sak med dig. Att jag vill ju inte att om du hade varit som jag, nej, så hade vi ju tjänat massor av pengar. Mm. Men vi hade ju typ aldrig sett. Vi hade liksom prioriterat, alltid prioriterat typ jobbet framför allt annat. Det hade ju inte varit något trevligt förhållande. Vi hade nog inte ens varit ihop. Och jag konstaterade ju det, liksom, det blev väldigt tydligt. Vi har ju liksom massa människor runt om oss. Som vi gillar. Och där finns ju. Och det är detta jag hatar med att säga manligt och kvinnligt. För folk säger så här, ja men Jan, det är typisk manlig egenskap där. Prestera och springa och laserfokus och tjäna pengar. Ja, så du har väl mött många kvinnor, samma sätt. Ja, men det är precis det som är min poäng. Att i vår umgängeskrets så har vi 2-3 kvinnor som är extremt framgångsrika. Och de har väldigt mycket av den energin och det beteendet som jag har. Och då inser jag liksom så här, hade jag varit gift med en sån, det hade ju aldrig funkat. Liksom. Extremt framgångsrika på det sättet som att man kan mäta det liksom i pengar på konto. Ja, eller titel och eller karriär. Liksom. Och vi ska nu också lägga till här att man kan vara extremt framgångsrik på det sättet som man själv vill, i hemmet till exempel. Ja. Jag känner mig väldigt framgångsrik på det sättet som jag lever. Exakt. Och det är det jag menar. Så att jag tror att en av de här grejerna sa, gud, ska vi prata om pengar? Vad ska vi prata om då? Jo, men prata om förväntningar.
prata om livet, prata om hur vill man ha sitt liv. För där är ju saker som du till exempel tycker är jätteviktigt, som att vi äter middag tillsammans varje kväll. God middag. God middag, hemlagad middag varje dag. Mm. Och det är en sån grej som gör mitt liv rikt och som direkt har och indirekt har en koppling till ekonomi. Mm. Sen, vad är det mer för sådana här saker? Sen tror jag att det handlar om lite så här, hur vill vi ha vårt liv? Till exempel att vi har ju konstaterat nu på sistone när vi reser, att vi reser nästan bara med andra familjer. Det är också en sån grej som vi uppskattar, att vi ska åka skidor med två andra familjer. Vi ska åka nu hälsa på i en familj i Spanien och massa sådana saker. Då vill vi kunna ha pengar till det här. Så att jag tror att det är viktigt att prata om så här, hur vill man ha sitt liv? Hur vill man ha sitt liv? Ja, hur vill vi spara? Och sen så tror jag också att det är viktigt någonting att när vi har pratat hur vi investerar pengar, att vi också har pratat om så här risk. Alltså även om jag kommer med de flesta investeringsförslag, så pratar jag ju alltid med dig och hör din åsikt. Liksom för det mesta. Ja, men nästan alltid. Någon gång har du kommit så här, jag har gjort detta. Jag bara, jaha. Aha. Men det är sällan nu för tiden. Nej, faktiskt brukar du prata med mig. Ja. Så att, som ni hör, detta är ju inte så här, liksom så här uppfordrande, gör så här. Utan detta är ju liksom en resa. Detta för avsnittet oss. Kanske var lite all over the place. Ja, fast jag tycker ändå att vi har hållit oss till en röd tråd. Jag hoppas i alla fall att du gillar det här, att du tar med dig några av de här tipsen. Jag kommer också, när vi publicerar detta, skriva rätt mycket på bloggen till den här artikeln med konkreta tips och frågor och sådant som man kan prata om. Så att ofta blir det en liten komplettering, så att det är inte ordagrant det som står i artikeln som är i videoklippet eller i det här poddavsnittet. Och annars så hoppas jag att vi ses på onsdag och på söndag, eftersom nu är det faktiskt så att vi publicerar nästan två gånger i veckan. Mm. Och vi har faktiskt också börjat skriva mer på både Facebook och Twitter. I alla fall ett inlägg om dagen. Så där pågår lite mycket mer diskussion och lite så små tips. Så att stort tack för att du har tålamod med oss när vi utforskar de här ämnena. Tack för att du följer oss på bloggen och på YouTube och på SoundCloud eller andra ställen där du lyssnar på det här. Tack!